morgon på er. Idag så är det måndag den 11 december. Och idag tänkte jag vlogga. Jag och min syster ska baka lite pepparkakor och ha lite julmys. Så då tänkte jag att ni kan få följa med. Men innan de kommer så ska jag fixa mig lite och allra först ska jag käka lite frukost. Så det börjar vi med och jag har gjort min standard frukost. Smoothie. Idag är det vanilj, yoghurt, kvarg och hallon och blåbär. Och sen två rostade rotfruktsbröd med kaviar på. Och sen får vi se vad som finns på tvn. Då har jag fixat till mig lite, gjort mig lite fräschare. Men jag måste bara säga, det är snällt och jag är så glad. Det är så otroligt fint. Ni ska se här i mitt köksfönster. Det är verkligen så otroligt fint. Jag älskar snön. Ser ni vad fint? Det är supermysigt och det kan komma lite mer. Sen behöver det inte komma så mycket mer, bara det håller sig kallt. Och jag håller på att plocka i ordning lite i köket, plockade ur diskmaskinen och det för att och sen kommer min syster och jag har värsta nysattackerna. Jag nyser typ hela tiden. Det är skitjobbigt. Men nu är det dags att fortsätta och jag har börjat här. Snart klar. Och det är lite kaos på köksbordet, men det är jul och det ska vara lite kaos tycker jag. Men nu fortsätter vi att plocka ur diskmaskinen. Nu har min syrra och Harry Bus kommit. Hej hej. Och nu ska vi börja och baka pepparkakor. Ja, pepparkakor. Ska du äta pepparkakor? Pepparkakor. Så nu sätter vi igång. Jag är duktig.
Nu har vi bakat klart pepparkakorna och nu ska vi filma en annan video. Vi ska göra ett Marabou chokladhus. Men det får ni se i en annan video, så håll utkik på kanalen. Då kommer det komma en video där vi gör ett Marabou chokladhus. Så det ska vi göra nu och ja, ni får följa med sen när vi är klara. Nu har vi blivit klara med chokladhuset och det har tagit sån tid. Nu är klockan redan snart 2:50. Men nu ska vi ringa och fixa lite mat. Det blir lite sushi och lite Chinese food. Så ja, ni får följa med dit. Kanske. We'll see. Nu är det dags för lite mat. Och det blir biff med bambuskott och svamp. Och sushi. Nom nom. Nu har min syster åkt hem och Harry också och ja, jag vet inte, vi har slått in lite julklappar och nu ligger jag i soffan. Jag tänkte gå och tvätta bort sminket och göra lite ansiktsmask och även, vet du det, ta lite kokosolja i mitt hår för att jag behöver få lite mer fukt i det, så ja. Jag tänkte ni kan få hänga med på det med, så ska jag också börja redigera den här vloggen så jag hinner redigera klart den så den kan komma upp sen i veckan. Men ja, det är bara att följa. Jag tänkte börja med att tvätta bort mitt smink och sen tar jag kokosoljan i håret, för jag tänkte jag duschar först och gör ansiktsmaskerna efter när jag har tvättat ansiktet och grejer och sånt. Så det är nog bra, tror jag. Jag älskar minen när man gör när man tar bort sminket. Då ska vi ta lite kokosolja i håret. Jag tänkte jag tar ungefär halva håret med kokosolja. Jag har faktiskt aldrig gjort det. Men jag har hört att det ska vara bra. Och jag har neutral kokosolja ekologisk. I en sån här glasburk. Köp på ICA. Så vi testar väl och smeta in det i håret då. Åh gud. Så. Har vi den sidan klar. Oj. Tar vi nästa sida här då. Så. Då har jag i håret i längderna. Och. Nu tänkte jag sätta upp det här i en tofs. Det får verka i håret här. Då har jag satt upp håret i en hög tofs och nu tänkte jag börja redigera vloggen och så blir det lite ansiktsmask senare. Då har jag precis duschat, eller precis, jag duschade för en liten stund sen och jag somnade på soffan, vilket suger, men inget att göra åt, trött var jag väl och jag behövde sova lite. Men jag tänkte jag avslutar den här vloggen här, för det kommer inte hända så mycket mer och jag ska fortsätta och redigera på den här vloggen, så får vi se hur den blir. Jag hoppas i alla fall ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och glöm inte att checka in min kanal imorgon, för då dyker det upp en annan video. Och glöm inte att checka in beskrivningen, för där står det massa info och även lite rabattkoder till er. Ha det bra, så ses vi imorgon igen. Hejdå!